Ja, i den här videon ska jag svara på en fråga. Och det var en ganska intressant fråga. Det handlar om mer och mera, men också fler och flera. Och jag kan förstå att man frågar om det här. Därför att, ja, mer och mera. Vad är skillnaden? Och det är samma här. Fler, flera. Flera. Så vi ska prata om det. Och vi börjar med mer och mera. Det är så här att de här två betyder egentligen samma sak. För ordet mer, det är ju ett adjektiv och det är komparativformen av mycket. Så vi har mycket, mer, mest. Men det här är ju ett väldigt speciellt adjektiv. Och mycket använder vi när vi pratar om en mängd. Mycket mat, mycket snö, mycket vatten till exempel. Och mer, det är komparativformen. Mycket mer och mest. Så, vi har exempel här. Jag vill ha mer glass. Jag vill ha mer glass. Här kan vi använda mer eller mera. Jag vill ha mer glass. Jag vill ha mera glass. Båda är okej. Och betydelsen är ju, ja, mer och ja, man kan tänka mer än tidigare. Jag har fått glass, men jag vill ha mer glass. Så först får jag kanske mycket glass, men jag vill ha mer glass. Så man kan tänka, jag vill ha mer glass, ja, än tidigare. Och här går det bra att säga mer eller mera. Det blir samma betydelse. Men när vi har en jämförelse, till exempel, det regnar mer idag än igår. Så vi jämför idag och igår. Då är det vanligare att vi säger mer. Mera. Ja, det blir lite konstigt. Det regnar mera idag än igår. Ja, okej, men bättre med det regnar mer idag än igår. Men mer kan också vara ett adverb. Och jag har ett exempel på det. Jag orkar inte träna mer. Eller jag orkar inte träna mera. Och då är det ett adverb. Därför att, ja, mer syftar på verbet träna. Träna mer. Och då är det ett adverb. Men här går det bra med mer eller mera. Så, man kan säga att mer och mera är egentligen samma. Det har samma betydelse. Men det finns situationer då man väljer mer eller mera. Och det är till exempel uttryck som med mera. Med mera. Och det använder vi när man räknar upp saker. Till exempel, vi ska köpa bröd, mjölk, kött, ost.
Ja, med mera. Alltså, mer saker. Med mera. Och då använder vi mera. Med mera. Alltså, mer saker. Med mera. Och ett annat uttryck. Mer och mer. Åh, det regnar mer och mer. Alltså, det kommer mer regn än tidigare. Det regnar mer och mer. Och då använder vi framförallt mer. Så i uttryck kan de vara olika. Så, det var mer och mera. Men vi ska prata om fler och flera. Och då är det så här att flera betyder många. Det vill säga, de betyder samma sak. Flera och många har samma betydelse. Men fler, det är komparativ. Precis som mer är komparativ, så är fler komparativ. För det är också adjektiv. Många, fler, flest. Och många betyder ju, ja, det är många saker. Och det är saker vi kan räkna. Många bilar, många pennor, många träd. Då kan vi säga flera. Flera bilar, flera pennor, flera träd. De är samma. Så vi ska titta på ett exempel när vi har fler och flera. Jag har jobbat i flera dagar. Jag har jobbat i flera dagar. Alltså många dagar. Jag behöver jobba i fler dagar. Så, om vi ska tänka på det här exemplet. Om jag har ett projekt, någonting jag jobbar med. Jag måste laga bilen, till exempel. Jag måste laga bilen. Jag har jobbat i flera dagar med bilen. Alltså många dagar. Men bilen är inte klar. Så jag behöver jobba i fler dagar. Alltså fler än tidigare. Så här blir det egentligen komparativ. Fler än tidigare. Jag behöver jobba i fler dagar. Så fler, det är komparativ. Och jag har jobbat i flera dagar. Ja, det är samma som många. Så att vi har ju till exempel. Han har flera vänner. Han har många vänner. Det är samma. Och när vi jämför. Han har fler vänner än jag. Och fler, ja, det är komparativ. Fler än jag. Så det är skillnaden mellan fler och flera. Flera betyder samma som många. Och fler är komparativ när vi jämför. Och mer och mera, de är egentligen samma. Men när vi komparerar med någonting, mer idag än igår, ja, då är mer det vi väljer oftast. Så, jag hoppas ni förstår det här och jag tackar för mig. Vi ses.